Hallå, studion i Stockholm. Hallå Johanna, här är jag. Hej, hej studion i Stockholm. Vad känner du, har vi landat dagen? Jag känner att vi har landat dagen, men jag känner också att vi har kastat upp massor med nya aspekter i förhållande till just digital kompetens. Och bara det här, jag är ju väldigt förtjust i ord och begrepp. Jag tänker alltid att mitt språks gränser, min världs gränser. Och jag tycker ju det är så härligt när det bubblar i chatten om ska det heta digitalisering, ska det heta digital bildning, ska det heta digital kompetens. Vad betyder. Så jag tycker vi har landat det och så har vi kastat upp det en gång till. Jag tänker att du, om vi frågar varandra, vad är din, har du någon särskild takeaway för idag eller någon favoritinsikt? Min största takeaway är ju kanske hur mycket känslor det här med distansundervisning faktiskt väckte hos lärare och även hos elever. Det är nog min största takeaway. Att det verkligen skapar, förändrade synsättet på vad skola egentligen var och vad var liksom styrkan. Själv då, vilken är din största takeaway, Johanna? Bortsett från digital bildning som jag verkligen så här, det här ska jag få liksom idissla lite i några veckor nu innan jag är säker på hur jag känner mig. Det känns bra. Spontant, så tycker jag att det är någonting fint med att vi också under den här dagen har liksom fått hålla plats för komplexitet. Det har varit svårt att landa i entydiga, det här bra, det här dåligt. Alltså den typ, och det är ju exakt det vi behöver. Det här är jättestora frågor och vi har kunnat bryta ner dem ändå i någon sorts hanterliga aspekter. Till och med de här känslorna som du talar om förändras över tid och är beroende av situation och vi behöver bättre kunskap och djupare, mer, liksom, ännu mer kvalitativ förståelse av varför kändes det här bra, varför kändes det dåligt och hur korrelerar det med lärresultat och många andra faktorer. Det tyckte jag var spännande och just det som du säger att det öppnar för samtal. Mm. Ja, och vi nästan kan avrunda där, eller ja, vad säger du? Det får vi nog nästan göra. Jag tänker att samtal också bygger på det som vi hela vägen i det här mötet via nätet. Vi har ju skapat en ganska stor tillit till varandra och det har synts i chatten. Det tar jag också med mig. Alla de här trådarna och öppningarna, frågor och berättelser om sina upplevelser som deltagarna har delat med sig under dagen, det tar jag också med mig. Så jag vill verkligen tacka er som har varit så aktiva i chatten. Och tack Johanna. Ja, tusen tack, det har varit fantastiskt. En sista fråga till dig. Kristina, många talare har tipsat om olika resurser och länkar och sånt. Har vi möjlighet att samla dem någonstans? Vi kommer att samla allt vi får från talarna på internetdagarna.se under vår programsida. Där kommer det att ligga en pdf som man kan ladda ner i efterhand. Där man kan ta del av innehållet helt enkelt. Perfekt, nu är jag jätteglad att jag ställde den frågan lite spontant. Då kommer jag att söka mig dit. Vi avrundar detta spår här. Om bara 10 minuter kan du höra Steve Wozniak på stora scenen. Han är ju en sån där legend så det vill man inte missa. Malmö säger tusen tack. Hej hej! Tack.